Därför sa man, nu var jag stor. Jag visste inte hur det skulle vara. För det var den här svartsdagen. Den är på lördag. Förra året var jag där. Det var ju en massa aktiviteter. Så det tyckte jag var väldigt kul. Ja. Det var en massa... Nej, men det var bra. Kan jag bara lägga på. Jag sa lillan. Jag vet inte hur det blev.